Hej, Madeleine Magnusson här. Är det så att du har en narcissistisk eller en psykopatisk personlighet runt omkring dig? Det kanske är så att du lever i en sån relation. Eller att du har en chef eller en kollega som har de här beteendena. Eller kanske en släkting. Jag ska berätta för dig att på måndag den 20 januari klockan 18:30 då kommer jag hålla en kostnadsfri, gratis föreläsning på Medborgarskolan i Halmstad som handlar just om detta. Hur du kan bryta en destruktiv relation och istället skapa öppna, ärliga och kärleksfulla relationer till de här personerna. Tycker du att det här låter intressant så hör av dig så boka dig på föreläsningen så hoppas jag vi ses på måndag. Tack och hej!